Sluta nu gossar. Plocka upp böckerna.
Har bror läst min artikel i posten idag? Bror vet mycket väl att jag inte läser tidningen förrän på eftermiddagen. Jag tror att bror kommer att finna den mycket underhållande. Vid mitt senaste besök i Kungliga huvudstaden råkade jag under mina forskningar i Kungliga biblioteket i ett gammalt tidningslägg på en poet som heter Samuel Davidsson. Känner bror till honom? Nej. Inte så märkligt. Diktsamlingen Hjärtats hemligställen kom ut för mer än 20 år sedan. Den visade sig vara ett verkligt praktpekoral. Den skulle roa bror mycket. Jaså? Ja, i synnerhet som den tycks ha en viss anknytning till vår stad. Hjärtats hemligställen, poesier av Samuel Davidsson. Tänk att det slog mig att det där möjligen kunde vara en pseudonym. Apropå det, heter inte bror David Samuel i förnamn? Jo. Se där. Vad kommer bror att tro att den där boken skulle ha anknytning till vår stad? Ja, det om jag så får säga. Komiska kärleksdikterna kan ju vara skrivna lite varstans. Men i den mycket radikala andens frigångare heter det så här. Man får se till att inte kyrkan slukar den lärdomsborg som invid tornet hukar. Det är ju lokalt, så det förslår. God dag, då. Ja. Kom inte vara både Lund och Uppsala. Så fria ande, ströva och dig stark. Fast vi blott hava folkskola och läroverk. Kan inte gärna vara Lund eller Uppsala. Vet bro vad jag har gjort? Jo, innan jag publicerade min lilla artikel lät jag vår boklåda hämta hem exemplar från huvudstaden. De lär har lyckats få tag i riktigt många. Man kan nog räkna med god åtgång. Mycket roligt. För bokhandeln? Ja, jag tror att även läsarna kommer att ha mycket glädje. Ja, då ska det väl smaka med den lilla eftermiddagsknäppen, inte sant, bror? Jag följer inte min idag. Jag måste gå direkt hem. Det är väl första gången på 15 år. Det var som fan. Ja, det var som fan. Det var det enda han kunde säga. Fröken Fanny! Fröken Fanny! Rektor Lundberg kallade. Jag tror att fröken Fanny kan ta ut stolen. Adjunkt Franzén kommer nog inte idag. Så, varför det då? Han är väl inte sjuk? Nej då, fröken Fanny. Som gammal biologilärare kan jag intyga att David Samuel Franzén idag tädde sig vid sunda vätskor och god vigar. Nå då så. Tack, ja, den kärleken. Hjärtats hemliga ställe. Inbillar han sig fortfarande att ingen känner till det där förhållandet? Naturligtvis. Han har väl någon anständighet i kroppen? Ja, som gammal biologilärare måste jag nog påpeka att anständigheten mycket sällan sitter i kroppen. Om han kände till att alla känner till hans förhållande till fröken Fanny, då skulle ju hans förhållande till fröken Fanny vara rena skandalen. En utmaning. Istället för ett pikanteri och en krydda. Han skulle inte kunna verka här vid vår skola. En berömd läroanstalt. Och han skulle inte kunna bo hemma hos sin syster. Ett oförvitligt framtid. Som också känner till allsammans. Men om han nu inte vet att hela stan vet, så kan ju omöjligen hans beteende betraktas som utmanande. Biologi är mycket invecklat. Men Gud vet om det inte överträffas av moralen. Alla högre samhällen utmärkas av en komplicerad moral. I så fall, till vilka höjder för inte Franzén vårt samhälle. Och litteraturens. Vänta, ska ni få höra. Invokation. Om hjärtats rika dagar, i dungar och i hagar.
om fågelsång och flykt vid dagens enda lykt. Om tankens fria rymning i solnedgång och skymning. Om stjärnorna på pellen, om hjärtats hemlig ställe. David, lille, nu är maten färdig. Tidningen. Tack, inte idag. Jaså? Men där är en artikel av Ludvig Lundberg. Intressera mig inte för hans mörvlande. Jaså? Jag fick brev från lilla Sylvia idag. Vilken Sylvia? Sylvia Sandberg, det vet du väl. Hon som är så sandbergsk. Om du tänker på gamla flickorna Sandberg. De hade en bror som emigrerade. Deras far gifte om sig sen han blev enkling. Därför var det en halvbror. Uppenbarligen. Som emigrerade. Han lär ha gift sig där ute med en pensionatsvärdinna. Så det kanske är kusiner på den sidan också. Vem var det som gifte sig med en Antonsson? Fru Antonsson? Ja, visst ja. Hon som var dotter till en fanjunkare. Av god familj men en obotlig slarver. En hegerstål tror jag. Hegersten var det? Nej, visst inte. Hegerstålarna på Lundberga vet du väl. En av dem var kronofogde, han som... Nej, det ska vi inte tala om. Nej. Han spekulerade bort sig. Han gifte sig förresten med en avlägsen släkting till Vidströmmarna. Du vet, våra släktingar. Ja. På mors sida. Nej, på mors sida, ja. Karl, artisten du vet, det är just deras pojke det. Bohem och har kostat pengar. Han har alltid avskytt sin far. Aldrig velat umgås med släkten. Absolut ingen släkt. Född spegeln, sa hon alltid när hon presenterade sig. Inflyttad tysk knapadel. Det var väl ingenting att skryta med, det har jag alltid sagt. Han gifte sig till pengar. En buntel av ölbuntlarna. Bryggarpengar. Hans ingifta syssling på morssidan har en mor, född Lundberg. Så på det sättet är vi ju faktiskt, fast naturligtvis lite avlägset, släkt med lektor Lundberg. Jag sa lektor Lundberg, David. Nämn inte den mannen. Ja, men jag sa ju bara att han är släkt med släkten. Jag går ut ikväll. Nej, David lille, det är bara fredag idag. Ja visst, hur så? Men det är ju på lördagarna som du... Jag menar, du brukar ju... aldrig på en fredag. Han brukar ju alltid sitta här. Varenda eftermiddag, varenda skoldag, varenda år. Gubbarna sa ingenting om att han hade blivit förhindrad. Huvudsaken är väl i alla fall lördagarna. Ja, nu är han här i alla fall. Var? På köttbullar.
Äsch, i matsalen förstås. Så här dags, vad vill han då? De andra gubbarna har ju gått för länge sedan. Äsch, det är inte mitt bord. Han kanske vill. Fröken Fanny. Vad önskar du, adjunkten? En cigarr och en kvarting punch. När går du av ikväll? Mitt pass är slut klockan 8. Jag kommer med dig. Ja, fröken, jag tror att jag nöjer mig med det. Tack. Älskling.
David. God natt med dig. David. Mm. Varför kom du hit ikväll? Ja. Det är fredag. Ja, det är fredag. Längtade du efter mig? Nej, vet du vad? Gamla människan. Men sen då? Längta. Det är bara ett ord. Ett av alla fåniga ord. Ja, visst är det ett ord? Ett ord att göra sig löjlig med. Du behöver inte säga så, bara göra. Göra? Vadå? Längta. Kärlek, längtan, älska, löjliga ord, pekoral. Var inte fånig, David. Företeelse är löjlig, därför är känslorna löjliga. Mina känslor är inte alls löjliga. Jag talar inte i allmänhet, jag talar om mig själv. Jag gör det, David. Du talar så sällan om dig själv. Jag har försökt en gång i världen. Då blir jag ansett för komisk. Komisk! Man skrattade åt med skolorna och universiteten. Man skrattade åt med klubbaftnar och familjesammankomster. Jag citerades i middagskonversationer. För att damerna skulle roas och herrarna få tillfälle att manligt bullra. Jag deklamerades av lustigkurrar. Och till slängkörk i tidningsspalterna. Det var en exempelsamling åt estetiska blekfisar. Och vad skrattade man åt och spottade på? Mina känslor! Mina känslor. Var dikterna löjliga, var känslorna löjliga? Kom inte och tala med mig om kärlek och längtan. Det är förbehållet de riktiga poeterna. Begär inte att jag ska älska. Det blir bara ett återfall i pekoralet. Vad skrattar du åt? Förlåt mig, David. Du ser så tok ut när du rusar runt i nattfortan. Godnatt. Godnatt. David? Mm. David, vill du säga att du inte tycker om mig? Mm. Du tycker inte om mig. Du tänker inte börja tjuta? Jo. För Guds skull, Fanny, jag är sömnig. Du tycker inte om mig. Ja, men det vet du väl att jag gör. Du säger aldrig att du älskar mig. Det är bara jag som säger jämt. Du säger ingenting alls, du. Mm. Jag berättar allt om mig själv. Nästan. Du säger ingenting, du. Jag talar om mitt arbete. Men jag är väl för dum och okunnig för att begripa något om ditt. Finns väl annat hos dig som jag kunde begripa? Om du bara sa något, berättade något. Berätta något om dig själv, sa jag. Om mig själv? Om dig själv, ja. Vadå? Mår du bra? Jo då, tack. Sov gott då. Men Fanny, det är inte lätt att berätta något om sig själv. Du vet ju att jag bor hos min syster. Ja, det vet jag. Är hon snäll? Mycket snäll. Det har hon från vår mor. Fanns mycket snällhet på vår mors sida. Både Hedlundarna och Vidströmmarna var snälla människor. Förresten har vi Vidströmmare på fars sida också. Mm. Våra kusiner är sysslingar till sig själva. Såg du? Nej då. Har du inga släktingar? Mm. Har du inga släktingar? Släktingar? Jag har min dotter. Yes. Din dotter? Jesus. En dotter? Du har en dotter? Var har du henne någonstans? Nej, men
Snälla David, hon finns inte här i rummet inte. Jag vet ingenting. Jag har inte märkt någonting. Hur skulle du kunna märka det? Du kan märkas, man brukar bli rund. Men vet du vad David? Var har du henne? Undanstoppat på landet förstås. Ja, hon bor här strax utanför stan. Har hon amma? Amma? Hon är 20 år David. 20? Ja. Ja men du är det ju inte. Nej men David, hur i all världen kunde du tro? Skulle det vara så märkvärdigt? Så fall skulle jag väl ändå... Oh, kvinnor brukar minsann kunna smussla. Om det inte jag, vem är det då? Det var ju långt före din tid. Ja, det kan ju hända. Men barnet har i alla fall existerat under vad du kallar min tid. David. Här får man påskrivet att man inte berättar någonting om sig själv. Man vänder ut och in på sin släkt och själsliv. Man ger förtroenden. Under tiden så smussar du med barn till höger och vänster. Jag har bara annat. Säg inte emot mig! Återigen, löjlig. Denna kvinna vars läger jag delar regelbundet, inte utan finess, avkräver mig med hugg och slag inblickar mitt liv och väsen. Medan det på landsbygden runt omkring kryllar av hennes lindebarn och avkommor. Jag är fullkomligt ovetande. Varför har du hållit mig utanför detta? Jag var ju inte gift. Lugn, lugn. Det är alltid ditt skäl. Tjut inte! Det? Nej. Vem är skurken? Det angår det inte. Se där! Det angår mig inte. Här döljer du en förskräcklig passionshistoria för den man med vilken du sammanlever. Och det angår honom inte. År efter år får han dela dig med en annan. Till på köpet en förförare och libertin. Det angår honom inte. Det ska jag säga dig David, att här delas inte. Kom ihåg det. Och nu håller du tyst. Fanny lilla. Du håller tyst, säger jag. Jag har morgonpasset och jag ska sova. Gustav kan gå och sätta sig. Det var ganska väl deklamerat. Ehuru Gustav kanske väl tydligt att förstå vad som skönt hoppade under silkegrönt på Ingeborg. Detta har skalden förvisso icke menat som muntration för skolynglingar. Utan fast mera som en poetisk beskrivning av en ung kvinnas kroppsliga företräde. Av helt naturligt slag. Ja. Vad vill Ossian läsa då? Jo, jag ska be att få läsa... Barnet av Samuel Davidsson ur hjärtats hemligställe. Barnet som lyser under grå och bister vinter, det doftande och sköna hyacinter, så prunkar barnet på sin moders arm. En liten människa, doftande och varm. Bland gråa vintermän som våren får försaka. Vid hetsig jakt på kall och daglig kaka. Ack, må vi icke fastna då i attityder. Det som livets nödtorfts lagar lyder. Men barnets fria lek i livet efterhärma. Och oss de varma källor ödmjukt närma. Och som tre konungar ge gåvor och klenoder. Ej åt en stelnad far. Men barnet och dess moder. Ossian har deklamerat illa. Och därom är jag övertygad. Dåligt tolkat den för mig okände skald. En för mig helt okände skam. Som dock tycks mäktig ett känsloengagemang helt främmande för den samling utsökta och petrifierade lymlar som utgör denna klass. Då ni inte tycks kunna behärska er munterhet över min bristande kännedom om skalden Samuel Davidsson och hans för mig tills nu obekanta lyrik, avbryter jag lektionen och ber er samtliga dra åt helvete!
Jag ska be att få alla exemplar ni har av hjärtats hemligställen, den där diktsamlingen. Tyvärr, adjunkten, vi har inte ett enda exemplar kvar. De gick åt igår vartenda ett. Jag har aldrig varit med om en sån efterfrågan. Kan jag just tänka mig. Adjunkten vill kanske låna mitt. Men då måste jag be att få tillbaks det. Det har blivit en riktig raritet. Ja, det gör detsamma. Men det är ju för eländigt att adjunkten själv inte ska ha ett exemplar. Vad menar fröken Skog med adjunkten själv? Det är adjunkten som har skrivit boken. Det har jag visst inte. Jag har inte det bittersta med den att göra. Nej, men snälla adjunkten. Jag vore mycket tacksam om fröken Skog ville säga kunden att här föreligger ett fånigt misstag. Man ska inte förneka sin andesbarn, adjunkten. Jag har alltid tyckt att pseudonymer är något omoraliskt. Omoraliskt? Ja. Man ska ha mod att stå för vad man gör, också för det vackra. Det vackra? Ja. Har inte adjunkten märkt att många människor inte har mod att stå för det vackra och goda de har gjort? Ja, de skäms över det, känner sig löjliga. Löjlig. Jag tycker så mycket om adjunktens dikter. Men nu, när adjunkten liksom förnekar dem, då blir de tvetydiga för mig. Jag är nästan ekivoka. Ekivoka? Ja. Om adjunkten sa, det här har jag skrivit, så här har jag känt, det här upplevde jag när jag var ung. Då vore det inte något löjligt med dikterna längre. Bara vackert och vemodigt. Det är smusslandet som gör alltså halvdant. Det är smusslandet som gör att vi tappar tron på våra vackraste känslor och avsikter. Nej, se på bror. Goddag, fröken Skog. Goddag, lektorn. Och bror är här för att köpa den stora sensationen. Hjärtats hemligställen, kan jag förstå. Den är slutsåld. Så synd. Men bror kan få låna ett exemplar av mig. Så bror får läsa. Varför skulle jag behöva göra det? Det är jag som har skrivit den. Det var som attan. Vadå? Att han erkänner detta ärkepekoral. Det är visst inget ärkepekoral. Det begriper du inte. Det är som jag alltid har sagt. Du begriper inte på litteratur. Så bokhandelsbiträde du är. Och du begriper inte känslor. Så lektor du är. Och det säger du till mig. Jag som verkligen på de flesta sätt har visat dig min uppskattning. Uppskattning? Det var poetiskt det. Ja, så nu vill du ha dålig vers också. Jag tänkte om jag skulle vilja ha det någon gång. Hörru, du kanske vill att jag ska göra mig löjlig. Som Franzén. Du kan gott göra dig löjlig på ditt eget sätt. Du får verkligen förlåta, men jag föredrar att hålla mig innanför den goda smakens råmärken. Du föredrar att hålla dig i sängen. I min säng. Och inte är det själen du lägger ner där. Nej, men kroppen tog det vara rejält på plats. Ja, Ada. Han, katt. Du har alltid verkat så belåten. Du tänker alltid på samma sak. Det tror du bara för att jag inte gör dålig vers. Du kunde åtminstone försöka med lite finare prosa. Jag kommer ikväll och försöker. Låt mig vara. Förlåt mig, Fanny. Nej, men adjunkten. Vad har han i den här regionen att göra? Fanny, det är jag som har skrivit den. Vad är det han har skrivit? Min andes barn. Åh, herregud. Då måste jag in med brickan. Vi ses hemma hos mig sedan. Snälla David, folk stirrar på oss. Det är jag som har skrivit det. Snälla adjunkten, vad är det med honom? Han fick han ner oss. Men sen då? Skulle jag förneka min andes barn? Min kärleksbarn? Gå härifrån. Vi får ta det vid sedan. Nej. Inget smussel. Fanny, de är otåliga på nian. De vill ha sin beställning. Gud i himmel, hur ska det här sluta? Stå still, Fanny. Stanna, människa. Jag måste ju få tala med dig. Sedan, adjunkt. Sitt. Nej, Fanny. Man måste gripa sina stora beslut i hampan. Annars glider de undan. Det som måste sägas nu.
Hör på nu, Fanny. Om jag inte får träffa ungen, då kommer halva du att vara gömd för mig. Precis som jag varit gömd för dig och gömd för världen bakom denna förbannade Samuel Davidsson. Vad blir det då för häper som sover ihop? Smussel och snusk! Hurra! Vad ropar du hurra för? Det vet jag inte. Men vad stort sker för nu och med ett jäkla buller! Tjut inte. Jag är så glad, David. Så glad och så lycklig. Så förskräckt. Så konstig. Han är lilla. Jag är så storartad, David. Och så god och så tok. Det känns precis som du höll på att bli min. Riktigt min. Jag skulle vilja säga så mycket, men jag kan inte säga någonting. Och du och Anna och hela mitt liv. Allt känns så bra, David. Sansa det, Fanny. Sansa det, säger jag. Du ställer ju till skandal. En sån skandal. Åh. Sen köra mig till stan med trillan. Det tror jag säkert. Tycker du om stan, mormor? Jag tycker om stan. Låt byrån om vara, Anna. En sån jättesärk du har, mamma. Lägg tillbaks den. Stäng byrålådan och kom och sätt den. Det är hans, va? Hans? Ja, hans! Vet inte vem jag menar. Nu är du allt förvånad att jag visste något, va? Jag har slutat att förvåna mig över dig. Nej, mamma, jag kan väl få träffa honom. Du förstår att jag är också intresserad av män. Du ska få träffa honom. Ja, det är bra, för då kan jag berätta det för mormor. Du förstår att hon låtsas som att det inte intresserar henne ett dugg, men jag vet att han håller på att dö av nyfikenhet. Anna, han kommer strax hit. Han vill så gärna träffa dig. Nej! Mamma, skynda dig och kamma mig. Och här... Vad tror du han kommer att tycka om mig, mamma? Är han stilig? Har han mustascher? Du, mormor säger att han är lärare. Är han sträng? Mormor undrar varför ni inte gifter er. Varför gifter ni er inte? Ja, men gör detsamma. Huvudsaken är att man är kär. Är ni mycket kära i varann? Älskar han dig mycket, mamma? Vad många frågor på en gång. Det här är han. Åh, ja. Jag tycker han är stilig. Och så är han så manlig, förstår du. Mm-hmm. Och klok. Han är adjunkt. Det är ingen vanlig byskollärare det. Det han lär, det blir biskopar och landshövdingar och generaler och doktorer. Och han har en ryslig massa fin släkt. Är han manlig för det? Dans. Han är så öm och snäll och modig. Och så kan han tänka. När han säger något så lutar han huvudet lite bakåt, tar ett djupt andetag och så uttalar han sig. När det är något viktigt, förstås. Annars kan han säga saker precis som andra människor. Uff, det är svårt att berätta om människor som man ser och talar med ofta. Jag är så glad att du tycker att jag ska träffa honom, mamma. Det känns så vuxet på något sätt. Sitt still nu, Anna. Och jag kan precis se honom för mig. Just nu så står han framför spegeln och kromar sig. Ja, det är för min skull. Och så tittar han efter. Och så tycker han plötsligt att han är riktigt snygg.
Du, vet du vad han gör nu? Han är så glad så han sjunger. Hur är det, David? David! Vad är det? Varför jämrar du dig? Jag jämrar mig inte. Har vi inga sångare i släkten? Din morfars kusin Anton hade en mycket präktig bas. Jag sitter i hölleläj! David! Vad är det? Antons bas ger dig ingen rätt att föra oväsen. Rätten att föra oväsen tar jag mig själv. David, vad är det som händer här? Mitt hjärtas syster, stora händelser, Tima. Sköna kvinnor väntar din åldrande broder. Unga flickor beniga hans värdighet. Barnaögon vädja till hans faderlighet. Jag får nog tala med doktor Brusenia. Mors kusins fasters nosters lilla barnbarns gris. Tala med alla du kommer åt. Släkt, vänner, bekanta, fiender, bryllingar, borgare, riksdagsgubbar. Barnaögonen tindra. Där kommer alla vänner. Är det inte bäst att du stannar hemma, David? Hemma? Jorden är mitt hem, världen min vandring, kvinnorna min borg och lyckan min hydda. Ja, men stadshotellet är inte öppet än. Skönt till det sköna, blommor till det blomstrande, till det lyckliga. Lycka! Anna! Vi sitter ute och dricker, det är så skönt väder. God morgon. God morgon. En sån härlig morgon. Ja, härlig. Ja, det här är min dotter Anna som har kommit till stan. Nej, men så trevligt. Inte visst jag, fröken Fanny. Jag menar fru Fanny. Ja, ah, det är allt fröken Fanny som förut. Är det så roligt det, att mamma är fröken? Mormor säger att det har att göra med stadens frestelser. Kanske det, ja. Du får väl se till att du aktar dig för dem. Vi får väl hjälpas åt mot dem. Fröken Astrid ville kanske ha bordet idag. Men det är så att vi väntar besök, Anna och jag. Det är inte mitt bord. Vi väntar besök av en man. En frestelse. Anna. Det här är Anna. Ja, det är det. Och det är David. Ja. Det är det. Spring in efter en vas då, Anna. Ja, ta det här. Varsågod och sitt, David. Tack. Hon är mycket söt. Tycker du? Måste alla tycka. Kanske är lite frispråkig. Har jag inte märkt? Det är den moderna ungdomen. Blommor i vas. Ja, nu är man i stan riktigt. Ja, nu ska det smaka gott med kaffe. Är doktor, mamma vill ha kaffe? Jag hoppas Anna har haft en angenäm resa. Resa? Ja, resa. Jo då. Fast att inte skulle jag kalla det för resa. Mormor hon satte mig i trillan med Karlsson. Här är jag. Ja. Och det var vackert på landet. Vackert? Ja, vi stadsbor alltid den längtan till landet. Jasså? Varför det då? Allting är så mycket naturligare på landet. Man är liksom närmare livet. Mamma, är han förnedrad för mig? Anna, jag tror att han är lite blyg för att han har förfört dig, mamma. Anna då? David behöver inte vara blyg. Mamma var förförd långt innan hon träffade David. Jag har förstått det. Det blev jag det. Min pappa är präst. Ja, det var därför han inte kunde gifta sig med mamma. Nej, han fick inte låtsas om någonting. Och det får man ju förstå. Anna, det är bra nu. Ja, visst är det bra. Pappan måste tänka på sitt arrangemang. Och mamma måste tänka på mig. Det var som att dela upp det.
Har adjunkter också avancemanger? Förlåt? Jo, jag frågade om adjunkter också har avancemanger. Avancemanger? Ja, man kan bli lektor, man kan bli rektor, men inte jag. Varför inte det? Har det med mamma att göra? Inte alls. David? Ja? Vad ska vi göra idag? Promenera i parken, lyssna till musiken, njuta av vädret. Nu tittar solen fram igen. Tillsammans? Naturligtvis tillsammans. Alla tre? Alla tre. David. Vad är det som är så märkvärdigt med den där parkmusiken? Pumpa, pumpa, pumpa. Det lät inget vidare tycker jag. Vänta får du se. Det tutar i lurarna. Det smäller i fanorna. Det fladdrar i kjolarna, det blåser i hornen, det susar i träden, det knastrar i gruset, det pladdrar i bänkarna. Herrarna svänger sina hattar, damerna saluterar med parasollen. Himlen är blå, gräset är grönt, solen är gul. Det är söndag i staden! Kära parkmusik. Det är verkligen en nagel i ögat, eller rättare sagt i örat på vår goda grannstad som kallar ett envis snår för park och en marknadsblåsare för stadsorkester. Säg vad man vill, vår stad är god och generös mot sina medborgare. Som ni ser visar också medborgarna sin tacksamhet genom ett festligt söndagsmynne. Kära David, du låter som om jag aldrig hade varit här. Det kanske är snarast annat som jag visar runt. Är ni törstiga, mina damer? Oh, ja! Låt oss uppsöka vattenkiosken. Varsågod och sitt, mina damer. Fröken Marie, jaha. Fyra limonader, tack. Det är ju bara tre, David. Spelar ingen roll. Titta, där kommer borgmästaren. God dag, herr borgmästare. Ja, han såg oss tydligen inte. Vad gör en borgmästare för något? Han dömer. Jag tyckte precis som han tittade bort när han såg oss. Inte heller. Han är min synnerligen gode vän. Herr rektor, fru rektorska. De skulle tydligen just ett annat håll. De brukar annars alltid ta en bit vatten här på söndagen. Kanske inte var törstiga. Vatten har ingenting med törst att göra, mitt barn. Det är en vana. En söndagsvana. Fröken Skog. Härligt söndagsväder. Ja, verkligen. En förtjusande människa. Ja. Vad tomt har blivit omkring oss. Folk betalar och går. Ska man inte betala då? Man ska alltid betala för sig. Frid, herr biskop. Präster vill visst aldrig låsas om oss, mamma. Vad var det där för några? Kollegor.
för dag, Berta? En sån skam. God dag, herr postmästaren. Men där är i alla fall en som står och ser så vänligt på oss. Det är ju bara pastorsadjunkten. Fröken Marie, får jag betala? Han är mycket söt. Nej, jag kan känna hela kroppen hur söt han är. 24 öre. Ockerpris. Det är jämnt. Tackar allra mjukast. Låt oss gå. Jag kommer just ihåg att Ellen väntar med maten. Jag måste gå hem. Oskar, kommer tidigt i år. Vi ses. Adjö, lilla Anna. Adjö, fröken Fanny. Kors, var han blev hungrig då? Ja. Kom, mamma. Titta, där borta står pastorsadjunkten. Kom, mamma, vi går hem. Ja. Jag vill bara säga er hur modig och stilig jag tycker att ni är. Så ridderlig och renhjärtad. Så stolt ni står emot allt smussel. Om bara alla som ni hade mod att visa fram sin kärlek för världen. Astrid! Vad vill du? Varför släppte du inte in mig igår kväll? Vad har jag gjort? Ingenting. Jag vill inte se dig. Ja, men varför min skatt? Därför min katt. Åh, den där förbaskade diktsamlingen som har satt griller i huvudet på dig. Kanske det, ja. Astrid, kan jag inte få följa med dig hem? Mitt gry. Ja, men det regnar ju. Jag lovar, jag ska läsa god och riktig poesi för dig. Lånegods. Nej, mitt hjärta, vad begär du av mig? Att du ska behandla mig som en människa. Människa? Du kan göra som Franzén, promenera med mig i parken, sitta vid vattenkiosken och dricka limonad med mig. Och inte bara stå och titta dig om hela tiden för att se efter att ingen ser oss. Du är tokig. Är jag? Nej, förlåt, jag menar det är Franzén som har blivit tokig. Så blir du tokig du också. Satans Franzén. Satans Franzén. Jag tycker han är dum, ja. Dum och manlig. Snälla Anna. Dum och mallig. God dag, herr borgmästare. God dag, herr biskop. Och ingen hälsar tillbaka. Varför han skulle göra sig märkvärdig för dig och mig. Han känner dig mycket bra. Ja, men de känner inte honom. Inte när vi är med i alla fall. Och så då blev han rädd. Lika rädd som pappa. Är alla män såna? Jag har inte känt så många. Men rädd är han inte, bara lite förvirrad. Virrig och vimsig. Han har det inte så lätt, Anna. Han är lärare och jag är servitris. Han har skolan och jag har dig. Det är så ojämnt. Är det något fel på att ha mig då? Nej, det är inte så jag menar. Förresten så är han inte dugg snygg. Han är spinkig. Anna, du får inte vara orättvis mot David. Han var så glad att få lära känna dig. Han tycker inte om mig. Gör han visst det, bara han får träffa dig lite mer. Den som bara springer sin väg.
Jag ska säga dig, Anna. David är inte riktigt som andra människor. Det är han visst, precis som alla andra. Nej. Han är något slags poet. Vad är det för slag? Jag vet inte. En poet är kanske en människa som har haft en syn som sen inte stämmer. Så man får vara rädd om honom. Han är lite sönder. Och lite sönder går mera sönder. Om man tar hårt. Som din mormor brukar säga. Ja, men han då? Han bryr sig inte alls om ifall du går sönder. Mamma, jag märker nog hur ledsen du är. Med mig är det väl ingen fara. Jag är ju så kär i honom. Så för mig stämmer det nästan hela vägen. Jag tror inte att han är ett dugg kär i dig. Jag vet inte. Det vet han väl inte själv. Jag tror inte ens han bryr sig om att ta reda på det. En människa som det en gång inte har stämt för blir nog lite lat på den punkten. Särskilt en poet. Jag begriper ingenting. Så har jag ju heller aldrig träffat några såna där poeter. Inte vill jag göra det heller. Mamma, var inte ledsen. Det är han inte värd. Vad orkar man bry sig om en människa är värd? Nej. Jag får se till att komma med ett hotell. Klarar du det om jag sätter fram några smörgås här? Jag klarar mig alltid. Jag sa naturligtvis förfärligt. Tyst vid bordet! Låt maten tysta mun! Rektor Lundberg ringde. Så? Han var mycket upprörd. Så? Hela stan är mycket upprörd. Så? Tänk att visa sig i parken med människan. Vilken människa? Människan på stadshotellet. Fröken Fanny? Ja, jag vet verkligen inte vad hon heter. Hon råkade hamna med dem bara. Du har visst råkat hamna lite varstans med henne. Till och med i hennes sovrum. Ellen, sånt där vet du ingenting om, ska du veta. Vet om? Varför skulle jag inte veta det som hela stan vet? Vad hela stan vet? David. Alla har tyckt att det har varit så förtjusande. Förtjusande? Ja, en sån förtjusande hemlighet. Och alla har förstått att du inte har vetat att alla har vetat. Och därför har alla tyckt att det har varit så korrekt. Korrekt? Men nu, inte kan man viska om det som du själv talar högt om. Så nu är det inte alls förtjusande och korrekt längre. Och du... Som till på köpet är lärare. Lärare? En ungdomens fostrare, som rektor Lundberg sa. Ett exempel för det uppväxande släktet. Han måste tala med rektor, sa han, och kollegiet. Kollegiet? Vad ska rektor säga? Och biskopen? Och syföreningen? Åh ja, där har du redan sagt åtskilligt. Vi måste tro att du och jag har talat öppet med varandra om det här förhållandet.
i vårt hem. Nej, jag måste gå ur syföreningen. Och släkten. Måste du gå ur släkten också för att Fanny och jag... Nej, David. Inte Fanny i vårt hem. Fröken Fanny. Du vet att anständigheten kräver att jag inte alls är invigd. Och denna förbannat invecklade anständighet. Och alla som tror. Alla som vet. Och alla som trodde att jag visste att de vet. Och mitt eget heroiska beslut att göra slut på smusslet. När smusslet inte alls såg ut som jag trodde. Varför kan folk inte fortsätta låtsas som ingenting? Det går ju inte när det finns barn. Vad säger du? Rektor Lundberg berättade det för mig. Att ni har ett barn. Vilka då? Du och människan. Ni har visat upp det för hela stan. Därför måste rektor och kollegium ingripa. Jag förstår ingenting. Ja, men jag förstår dem mycket väl, ja. Anna! Du menar att Anna... Ja, jag vet verkligen inte vad det heter. Vad då för något heter? Det är där... barnet. Ert. Som ni har varit hjärtlösa nog att visa upp. Åh, så skamlöst. Hur kunde du vara så hjärtlös mot mig? Vårt. Vårt. Åh, herregud. Det är så dags att gömma sig nu. Herregud, det är ju inte... Asså, så David, inte slingra. Skulle det vara mitt barn? Jag måste iväg. Jag måste iväg på fläcken. Nej, du får inte gå ut mer idag. Det får vara nog sprunget nu. Det får vara nog sprunget nu. Det får vara nog. Nog! Det är inte mitt. Det är inte mitt barn. Inte mitt barn. God dag. Fortsätt att spela, det var vackert. Du visste att det var här jag var. Visste du att jag var lite ledsen? Vad sött av dig att skaffa musik. Jag kan inte spela själv. Jag kan inte sjunga. Det gör inget. Kom upp, vet jag. Skynda dig på, kom. Nu räcker det, Anders. Du får inte följa med. Jag heter Anna. Jag heter Emil. Jag kan inte hjälpa dig. Det här kvarteret heter Lustgården. Det var väldigt. Jag vet att du är präst.
Min pappa är prost. Jag lugnar dig, jag är inte äkta. Det finns inga oäkta barn. Jag finns. Tänker du göra avancemang? Ja, kunde jag just tro. Men förlåt, du är så ledsen för det. Att gör samma. Vill du ha min smörgås? Jag är mätt. Oj, vad hungrig du var. Och förlåt. Men det gjorde ingenting. Nej. Det har du rätt i. Det gör ingenting alls. Vill du summera lustgården? Ett hopp då. Och så kom. Det blev sol igen. Känn. Marken är alldeles torr. Så stilla det. Nästan alldeles stilla. Tänk att jag tycker precis att jag börjar förstå mamma så bra. Varför säger du så? För ingenting. Jag tycker att jag börjar förstå henne i kroppen. Ja då. De kan se oss. Ja då. Ska vi inte titta oss omkring lite mera? Kan vi inte titta oss lite mera inomhus? Nej, det är ännu farligare. För där kan ingen se oss. Emil. Ja. Blev du sur? Jag blir sur när du kallar mig för Emil. Det är ett sånt opoetiskt namn. Är du poet också? Också? Ja, både präst och poet. Det kan man kalla och slå två flugor i en smäll. Tänk att jag förstår mamma bättre och bättre. Jag behöver väl inte vara poet, bara därför att jag inte vill heta Emil. Förresten tycker jag inte om att du talar så mycket om din mamma. Jag kommer av mig. Kommer av dig med vadå? Äsch. Kom nu. Vad är det här för en dörr? Stäng den igen. Nej, kom, vi går in och tittar. Det är bokhandel, va? Ja, det är bokhandeln. Har du som är präst läst så här många böcker? Nej då. Så döm du som skrattar åt mig. Jag har nästan bara läst mina skolböcker. Man ska inte skratta åt den som har läst så lite. Förlåt mig. Aktar du? Så jag inte säger Emil. Alldeles opoetiskt. Jag vill titta på böckerna. Den här ser väl spännande ut. Titta! De kära i varann. Farliga förbindelser. Med gravyrer. Det här är ingenting för dig. Nej, du måste jag se.
Nej, nu måste jag sätta mig. Var det inte till lustgården som det blev seende? Jo. Nej, säger jag, du får inte följa med. Ja, jag säger det ju att Franzén stod och förnekade alltsammans. Låtsas som han inte kände henne. Släpp mig. Men jag ringde allt till hans syster, ja. Och jag ska ringa rektor, jag ska ringa biskopen. Vad ska du göra, sa du? Ja, men alltsammans är ju för att jag är kär i dig. Är du? Ja, visst, du... Vad gör du nu? Vem som helst kan jag gå in? Min älskling. Mitt gryn. Du är så grann. Du är så satans grann. Är du inte rädd att rektor ska få reda på oss? Tänk om jag skriker! Nu ska du höra på mig. Anna är fröken Fannys dotter och inte ett dugg mer. Min pappa är prost. Vad är all sin dag? Åh, herregud. Fröken Skog tycks verkligen vakta den här affären synnerligen illa. Nyss har ni du till varann. Ja, Ada. Du förstår, lektor Lundberg och jag är mycket nära bekanta. Som mamma och David? Just precis. Fröken Skog, jag förstår verkligen inte. Ja, så inte? Ja, huvudsaken är ju att pastorn förstår och berättar. Biskopen lär ju vara så intresserad. Jag litar på pastorns diskretion. Jag litar mera på pastorns indiskretion. Jag ska tala med bokhandlaren om fröken Skogs beteende. Och jag ska tala med rektorn om ditt. Var nu en smula förnuftig. Åh, jag svettas. Nu börjar min migrän också. Det är nog bäst du går hem och lägger dig. Och känn dig så ensam som du ska bli. Och nu ni två. Vad har ni för er här inne? Och böcker har ni haft ner på golvet. Nej, nu är det nog bäst ni följer med upp till mig. Tills mamma kommer. Det är ett fruntimmer som söker dig. Fruntimmer? Jag tror att hon är från stadshotellet. Varsågod och stig in. Jaså, det är så här du bor? Ja. Det är ju lustigt att få se efter så många års samliv. Ja. Jag får väl be om ursäkt att jag skickar ner adjunkten med ett besök. Behövs inte? Att döma av din systers min var det alldeles nödvändigt. Jaså? Ett fruntimme från stadshotellet. Det är jag det. Jag förstår att du är orolig, men jag tror inte någon såg mig gå in här. Det är inte det. Vad är det då? Ingenting. Det här är ditt skrivbord. Ja, det är det. Det här är ditt liv. Mitt liv? Ja, ditt liv. Skrivbordet. Böckerna. Skolan. Åren som går. Ditt rum. Jag ligger här med huvudet mot ditt skrivbord. Jag ser ditt liv. Ser inte mig själv där. David, jag tänker lämna stan. Jaså? Det är väl så du vill ha det, inte sant? Jag har inte sagt. Du är så feg, David. Och jag är ett höns.
Samuel Davidsson. Är det du det? Ja. Ja, då går jag då. Du kan ju se efter i fönstret om gatan är tom. Vad menar du? Här kommer du rusande och stökar om i mitt fattiga liv. Allt ska vara som du vill. Jag blir aldrig tillfrågad. Här ska Anna till stan för att du ska känna dig storartad. Jag känner mig inte storartad. Nej, det var synd att det skulle bli så misslyckat. Man ska inte rusa runt i andras liv. När man inte har annat än ord och miner och gester. Har jag ingenting annat? Jag tror inte det, David. Att jag alltid ska få så dålig kritik på mina känslor. Du har aldrig velat erkänna några känslor. Alla de år vi varit tillsammans. Det är ganska svårt för en kvinna det. Ganska svårt. Du får förlåta mig, Fanny. Åh, jag klarar mig nog. Jag har till och med varit ganska lycklig. Om det intresserar dig. Så du behöver inte alls be om ursäkt. Det är avskyvärt av dig att be om förlåtelse. Det gör du bara för att du tycker att det har fattats något. Det är ändå bra fräckt. Fräckt? Jag fräckt. Du tycker ordet är dumt. Du tycker alla mina ord är dumma. Nej då. Jo då. Du hör bara på mina dumma ord. Du har aldrig hört på vad jag menat med det. Du har aldrig trott att en människa som jag kan mena något. Men nu vet jag att det var du som inte orkade mena något. Så nu går jag min väg. Jag lämnar stan. Det var ju roligt för dig att du fick träffa Anna. Fruntimret från stadshotellet heter Fanny. God dag. Svindlande afton då vår dag försvinner. Solen går ned och himlen brinner. Så och mitt blod när i en lund jag finner min älskade. Strax innan natt oss hinner. Vad viskar natten? Är vår dag förrunnen? Lunden är mörk och solens eld förbrunnen. Den sjönk i väster av min misstro, hunnen. Mitt hjärta bultar kallt. Min kära är försvunnen. Fanny. Astrid. Emil. Anna. Amen. Ja, kom in. Trodde det var Emil. Emil? Ja, pastorsadjunkten. Var är Fanny? Hon har rest. Skulle hon ha tagit väskan med sig? Ja, det har du rätt i.
Var är hon? Säger jag inte. Du gör bara mamma ledsen. Du har gjort henne ledsen hela dagen. Alltihopa för min skull. Det är mitt fel alltihop. Hela mammas liv är mitt fel. Först pappa och så det här med dig. Var är hon? Jag säger det inte. Då väntar jag här. Om du inte går din väg så tar jag väskan med mig till mamma. Då följer jag efter. Då dänger jag väskan i skallen på dig så du somnar av. Begriper du inte? Jag vill att allting ska bli så bra. Bra för mamma, bra för dig. Hur då? Jag ska legitimera dig. Det behövs inte alls. Jag kan lätt... Det kan jag göra själv. Hur då? Jag tänker gifta mig med Emil. Pastorsadjunkt? Ja, vi har bestämt oss. Han är att tala med biskopen nu. Så? Så du behövs inte alls. Din mamma behöver mig. Till vad då? Ja... Ja, där ser du själv. Gå din väg. Jag vill vara här. Jag vill att hon ska vara här. Jag vill vara hos henne. Hur känner du det? Som någonting höll på att gå förlorat. Någonting i mig själv. Någonting i mig själv som är bra. Plötsligt ser jag mig själv utan henne. Jag har aldrig tänkt mig det. Det förstår jag. Jag förstår det för att Emil finns. Du tycker som att... att du behöver henne. Jag är inte värd nu. Vet du vad mamma sa? Nej. Hon sa... Vad orkar man bry sig om vad en människa är värd? Sa hon det? Sa hon det? Åh, jag tänker på att jag är förlovad. Hon är där utanför, på slänten emot ån. Vad gör du här? Jag ville veta hur det går för dig. För mig går det inte alls. Hon vill inte släppa in mig. Försök med att du behöver henne. Jag är så glad att du förstod att det var här jag var. Det var ju här som... Vi har blivit äldre. Mm. Nej, du har nog rätt. I varje fall inte förståndigare. Mm. Menar du att vi har blivit förståndigare? Mm. Så bra då. På vilket sätt då? Tänker du gifta dig med mig? Mm. Jag tänker inte gifta mig med dig. Mm. Men jag tänker vara med dig. Inte det förståndigt? Tills vidare. Tills vidare tänker jag. Inte gifta mig med dig. Du säger ingenting.
Det behövs inte. Jag tycker inte jag behöver det. Det känns alldeles naturligt att inte säga någonting. Jag känner mig alldeles naturlig. Jag kan inte leva utan dig. Herregud, vad jag säger. Hur uttrycker jag mig? Du uttrycker det mycket bra. Mycket klart och bra. Ja, men så platt. David, jag tänker läsa lite för dig. Nej, inte det. Inte det. Kom och sätt dig. Läs vidare. Älskade lilla, står du vid min grind. Vind blir stilla, ström blir sjö, granen blir en lind. Vassa tankar, du. Syn är ej villa, kärlek är verklighet, lilla. No. Det ligger någonting i det. Det stämmer. Ack, min kära, lyckan slår en krans. Fanns så nära, bodde i din hand, levde i en dans. Frihet och band, lätt att bära. Kärleken bär det kära. Det stämmer. Det stämmer ju. Det är faktiskt inte så tokigt. Kärlekens morgon är min. Det är så jävla rätt allsammans.